Du beskriver det. Hur var det att komma tillbaka och möta polarna igen? Åh, det var underbart. Det var det härligaste. Faktiskt, nästan. Vad får man för relation när man håller på i en sån här tävling? Nej, men vi blir som en liten familj allihop. Så att jag hade saknat dem jättemycket. Mm. Vi var ju med och fotade och förevigade detta. Titta här, och det bara, och där stora kramen. Och så kommer Elin och Linnea. Titta, Andreas vill vara med på bild. Det var väntat där. Gay lite sen, så där släntrar in, men en hård kram. Ja. Och ändå så är ni ju konkurrenter i det här. Det är det härligaste med allt. Och det var då och nu är nu. Vad ska du sjunga? Twist and Shout. Bra val. Varför blev det den? Nej, för att det är drag i den. Ja. Ja. Det är lite så här revanschlåt nästan. Ja, vad bra. För att jag får ju egentligen inte hålla på någon, för jag håller på alla. Men den här gången, när omständigheterna är som det är, så håller jag en liten tumme. Jag hoppas att det är okej där borta för att jag gör det för mina. Du, varsågod och ta plats. Ta några djupa andetag på vägen upp. Du ska få en ny mikrofon. Mina damer och herrar, vi tar fram den stora revanschapplåden för Minna som ska ge sig på Beatles Twist and Shout. Ikväll. Bra där, Minna. Nu ska vi höra hur det var musikaliskt också. Minna! Minna, jag måste bara säga det. Alltså seriöst, girl power to you ska jag säga. Du har haft en dag, inte ens det, hur många timmar du har haft på dig att träna in den här låten. Du ligger i underläge något utav helskotta och du kommer tillbaka och är bäst hittills i tävlingen idag. Ja, det var roligt. Laila sa precis allting jag skulle säga, men jag kan säga så här att jag tror alla i soffan sitter hemma och säger: "Men gud, vad skönt att hon är tillbaka", men ingen är faktiskt gladare än jag. Du var helt suverän. Och jag repeterar Laila sagt, ett dygn har du repat, de andra en vecka, och du sopar bort allt motstånd. Välkommen hem! Tack! Det som slog mig mest av allt när jag tittade på dig här är att det finns imitatörer och det finns folk som gör 60-talsmusik och 50-talsmusik och 70-tal och allting. Jag tycker du greppar den här låten som det var 60-tal och den var helt ny. Det här var någonting som du älskade och levde in i. Jag förflyttades till Hamburg och Beatles
tid där. Det var underbart där. Riktigt bra. Ja!